En av spelarna som är säkert lite extra glad efter 26-14 hemma mot Kungälv heter Alma Skrätting. Hon står där borta. Ska vi se. Alma, ja. Nu var det dags att komma tillbaka på handbollsplanen som allvar. Precis. Vad känner du just nu i kroppen? Det känns bra, lite ovant, men det känns faktiskt väldigt bra. Två snabba mål, massa mittsexkrig och röj i försvaret. Nu var det på riktigt på något sätt. Ja, men precis. Alltså, haft lite otur, gått lite emot mig liksom. Men nu fick jag chansen. Det känns väldigt bra faktiskt. Ja, du har ju svart bälte i rehabiliteringsträning de två senaste åren. Vad är det som har felat? Jag drog korsbandet först och sen så hade jag en meniskskada också. Och så fick jag lite bakslag på den här meniskskadan, så de fick gå in i knät igen och ta bort den meniskbiten. Men det var inte lika lång rehab efter meniskoperationen, men det fördröjde liksom. Så det var lite drygt. Två års svettande och tränande och stönkande och grisande och nu tillbaka. Hur ser du på framtiden? Nej, men jag får väl ta lite som det kommer. Vi har tagit det långsamt nu för att komma in i laget. Liksom, de är på sin the top of the top. Liksom. Men jag tar det lite som det kommer, liksom, varje vecka i taget. Nu ska du få sjunga segersång. Vem sjunger falskast i laget? Oj, jag vet inte. Det låter rätt falskt av allihopa, så jag kan inte peka ut någon faktiskt. Ja, vem sjunger bäst då? Ja, men det är jag. Ja, okej. Vad sjunger du på karaoke ikväll då? Nej, jag vet. Svårt alltså. Jag kommer inte på något. The one and only. Ja, varför inte? Alma Skrätting är tillbaka. Lycka till framöver. Tack så mycket.